Nu är det så att jag fick nedslag på besiktningen på de här. De var alldeles för ljusa, så det måste jag justera. Visst var det så besiktningen sa? Ja, jag besiktar nog det här för ljust. Ja, det är du som besiktar. Alldeles för ljust, för det ser ut som man sitter i en glasskål och åker. Vi kan mäta, den fick styrka akvarium. Ja. Jaha, hur gör man då? Plockar man bort hela den? Saker. Vad gör man med min kolasamling då? Kan den vara kvar eller? Den lämnar vi till någon ICA-handlare. Ja, jag vet inte. Jag tror jag känner en bra ICA-handlare. Ja, jag med. Han är fan skitbra. Och då är den här också ljus? Ja, men den är lika ljus. Okej. Okay. Ja, det är nedslag på den också. Men du... Du kan väl dricka upp först. Den är fan full. Ja, det är grejer här. Så. Hej. Precis som hade mustasch. Jag har ju så. Ja, men världens jävla pipmuschet. Fan. När man inte uppdaterar konstruktionen sedan 60-talet. Liksom. Nej, men de har gjort det bra en gång. Ja, då behöver man inte uppfinna hjulet på nytt. Så, nu är det en paj. Skär ut efter bilmodellen? Ja, precis. Spar man mycket tid? Ja, det gör man. Om man slipper sladda runt med kniven på dina rutor. Det är väldigt tacksam för. Nu vet jag att du är väldigt varsam. Vi kan kniv, men det här är... Kan det här man, är kan man spara på risk? Då gör vi någonting sånt. Vi har en tunnrulle. Det är som en konstig solglasögon. Ja, men typ så. I megaform. Så, då borde det hända så. Jajamän! Städa, städa. Städa, städa. Vilken är vänster och vilken är höger? Måste man hångla med den? Måste provsmaka. Nu är frågan, Jocke, är det här besiktningsgodkänt nu? Jag har besiktat den är helt okej. Är det okej? Ja. Bra. Det är något jag kan så du besiktar dina framrutor. Nu kan säga att du är nästan svensk mästare på att besikta mina framrutor. Just dina framrutor är jag faktiskt ganska bra på att besikta. Det har vi tränat på länge. Ja. Det är snyggt. Det var ju smart. Så det inte liksom rinner och grisar ner. Leffe, vad ska vi göra? Vi ska polera på. Ska jag dricka bort här? Du ska agera hjälpande hand. Nu hjälper jag. Mm. Nu kan jag det här. Får jag anställning? Vad ska vi göra? Jag ska på antennen. Över antennen. Så. Se! Har jag polerat bilen? Ja. Det är bra. Så nu gör vi allting baklänges för att få dit den. Yes. Hur ofta är det saknas klipp så grejer? Alltid. Det är så. Om bilen inte är helt ny så alltid. Men nu, det här, nu fick vi tillbaka. Det var en ja. Som var lite trött. Så, nu är jag till också. Här med. Ja. Nu har vi fan hjälpt till på två bilar. Fan, överallt är det. Det här var 16. Och det här är... Lagligt. Godkänt. Lagligt plus moms. Så nu har vi äntligen fixat tvåan jag fick på besiktningen. Så nu är det tillbaka som originalskick. Jag hade ju ändrat utseende på lite på bilen. Så nu har jag ändrat tillbaka då. Vad snabbt det gick. Oja. Vad duktig du är. Ibland så. Den här dörren, den var kompakt. Det är lite kassaskåpkänsla. Mm. Ja. Det är Frans Jäger. Jag var tvungen att sitta med stetoskop. Vad bra. Du, grymt jobbat. Grymt. Vi hörs sen. Ja, vi. Fy fan vad gött. Nu får man så här feeling. Det är så här mörkt och mysigt här inne. Och lyssna nu. Nu befinner vi oss utanför Rego Racing.
för att min kära syster ska köpa en bil. Så de ska hämta den nu. Vi ska in och kolla vad Ricky har för jävla pulkor där inne. Vilka jävla bilar alltså. Den här såg ni i Norge. Den där såg ni i Norge. Den här är för jävla fin alltså. Den vill jag se i Norge. Helvete. En GT3. En gammal Bracari. En Passerati. Med fan 450 hästar. Reggad så här. Det är ju fan skitballt. M2. M3. En till. Nyare Passerati. 2500. Ragcar. Och de där gamla pulkorna. Nu har det gått några veckor sedan vi gjorde rutorna. Nu är det dags för den där jävla däckbaljan bak. Den är fortfarande krom. Det kan inte vara krom, jag blir galen. Och sen har vi lite små detaljer. Men vi börjar med baljan. Så vi ska in och kolla med grabbar. Jag har precis kört in bilrackaren här. Och gå in och titta om de sköter sig, grabbarna. Är ni behöver, hade jag inte tvättat bra? Nej. Kanske inte alls. Nej, du har fuskat. Eller har Jocke fuskat kanske? Ja, ja, ja där. Vi skyller på honom. Han är inte här, vi kan försvara. Är den bökig den där då? Hantera. De är lite bökiga och sladdriga. Hur många sådana här har du gjort? 7, 8 kanske. Oj. Oj, det är lite. Ja, lite grann. Vad fint det var på golvet här. Ja, det är för att jag har fixat. Va? Grön och fi. Vad hade du för idé? Jag hade en jättebra idé. Ta ett befintligt hjul utan att skruva bort den bilen. Den gick inget bra. Den sitter ju inte tight. Nej. Du nu. Allting. Kolla. Det här var ju faktiskt det smartaste idag. Nu är det väldigt tidigt på dagen ska det försöka tilläggas. Men det var smart. Jaha, så nu ska det bli blankt. Yes. Eller matt. Blank. Ska vi skära ut folien här. Den här bredden är ganska enkel att mäta. Men nu är frågan, hur långt är det runt om där? Jag mätte två gånger nu. Det blev 2,50. Hur fan? Jag får fortfarande inte ihop det här. Hur fan kan det vara 2,50 runt hela det? Mätte du precis en tredje gång nu? Ja. 2,48, exakt. 2,48. Lite lagom stretch ska det vara. Nu börjar det närma sig. Nu är den snart klar. Let's go. Let's go. Kan du sätta den lite snett så att jag blir liksom asstörd på det? Mm. Jävla boss. Vilken skillnad, kolla. Där. Nu är den svart. Nu ska vi bara boka in någon dag och sen ska vi göra kromet fram. Yes. Sen är bilen fan klar. Sen är klar. Fan, du är grymt jobbat. Vi syns nästa gång. Jag är här och springer. Du, vi hörs sen. Ta hand om dig. Hej då. Fy fan. Gangsterpulka.